om offentliga upphandlingar. Jag som håller i detta idag heter Isabel Thurå Glemmestad och jobbar som account manager här på Mercell. Agenda för dagen kommer att vara följande. Vi ska gå igenom lite vad TED är och prata om tröskelvärden. Också hur man hittar fram till relevanta upphandlingar. Därefter ska vi komma in lite på NATS och CPV-koder. Och sedan hur man skapar tillfällen att samarbeta med offentlig sektor, budget och investeringsplaner och till sist lite om utgående ramavtal. Målet för dagen är att ge dig användbara tips på hur du kan jobba och tänka för att lyckas så bra som möjligt i arbetet mot offentlig sektor. I Sverige idag så omfattar de offentliga upphandlingarna en summa på cirka 683 miljarder kronor varje år. Och att samverka och göra affärer med offentlig sektor kan innebära stora möjligheter för dig som företagare. Myndigheter, landsting, kommuner köper in allt ifrån sjukvård, omsorg, kontorsmaterial och konsulttjänster, bara för att nämna några områden. Inköpen skiljer sig något från privata inköp eftersom det finns regelverk som styr hur inköpen får genomföras i offentlig sektor. Regelverken som styr hur de här upphandlingarna ska genomföras är bland annat upphandlingslagen LOU eller lagen om offentlig upphandling. I LOU så finns det olika upphandlingsförfaranden och det finns även ett antal olika tröskelvärden. Och det är de här tröskelvärdena som styr när en upphandling måste annonseras ut inom hela EU och när den enbart behöver annonseras ut i Sverige. Av de svenska offentliga upphandlingarna så är det cirka 85% av dem som är förenklade upphandlingar, vilket innebär att de endast behöver annonseras ut i Sverige. De resterande upphandlingarna, det är alltså sådana som överstiger tröskelvärdet för när en upphandling måste annonseras ut i den europeiska upphandlingsdatabasen TED. Alla upphandlingar annonseras via ett upphandlingssystem och det sker helt elektroniskt i en sån procedur. TED, som står för Tenders Electronic Daily, är en databas för alla offentliga upphandlingar över tröskelvärdet i hela Europa. Genom att publicera upphandlingar hos TED så främjas en effektiv marknad och fri konkurrens också över Europas gränser. Så vad kan TED erbjuda dig som leverantör? TED ger dig gratis tillgång till affärsmöjligheter i EU, EES och i övriga världen. Varje dag från måndag till fredag publiceras cirka 2000 upphandlingsmeddelanden på TED-webbplatsen. Och det är goda möjligheter för dig att söka efter relevanta upphandlingar inom just din bransch. Men så har vi något som heter ESPD. ESPD står för European Single Procurement Document och är ett europeiskt enhetligt upphandlingsdokument. Det här dokumentet kan skapas genom en gratistjänst som tillhandahålls av EU och är en så kallad egenförsäkran och används av offentliga inköpare och företag inom EU. Det är alltså ett digitalt dokument där du försäkrar för den upphandlande myndigheten att du kan genomföra anbudet. När anbudsgivare har gått igenom anbuden och valt kvarstående aktörer kan de komma och begära kompletterande information som du har försäkrat via ESPD. Fördelen här ur leverantörsvinkel är att du inte behöver administrera dokumenten innan du faktiskt är nära att vinna en upphandling. Du arbetar alltså inte onödan med att ta fram aktuella dokument, så länge inköparen inte har bett om något annat. Det som är viktigt för dig är att du läser anbudskriterierna och anbudsdokumenten omsorgsfullt så att du vet hur du ska förhålla dig till anbudet. Jag vill också nämna att ESPD-schemat numera är integrerat i de olika elektroniska portalerna där du ska besvara upphandlingen.
Vad är då tröskelvärde? Tröskelvärdet avgör vilka regler i lagstiftningen som ska tillämpas. Det är då EU som beslutar om vilka tröskelvärden som gäller. Utöver det kan varje land och enskilda myndigheter ha egna bestämmelser kring tröskelvärden. I Sverige finns det exempelvis möjlighet för direktupphandling. När det gäller kontrakt till högre värde så bygger bestämmelserna på EUs allmänna regler om offentlig upphandling. 144 000 euro motsvarar ett belopp på strax över 1,3 miljoner svenska kronor. Och det är det som gäller för de flesta typer av tjänster och varor som köps av statliga myndigheter. För upphandlingar som understiger tröskelvärdena gäller särskild nationell lagstiftning som är något enklare. Och för dig som leverantör av vanliga produkter och tjänster så gäller oftast avsnittet LOU. Det vill säga direktupphandlingar som sker vid upphandlingar under 586 907 kronor. Hur hittar man då fram till relevanta upphandlingar? Första steget mot att göra affärer med den offentliga sektorn är förstås att hitta affärerna, det vill säga upphandlingarna. Och huvudregeln är att upphandlingar ska annonseras eftersom det ger förutsättningar för att effektiv konkurrens ska kunna uppstå. Upphandlingar annonseras oftast i annonsdatabaser och på myndigheternas egna webbplatser. Du har möjlighet att söka i TED-databasen efter relevanta upphandlingar. Eller så kan du skaffa en bevakningstjänst från en leverantör, exempelvis av oss, alternativt från en annan aktör. CPV står för Common Procurement Vocabulary och är ett klassificeringssystem för upphandlingar som gäller inom hela EU. Inköparen registrerar alla sina upphandlingar med de här koderna. Och detta för att gruppera och tala om vad det är som ska upphandlas. CPV-koderna innefattar över 9000 olika beteckningar. Och då med stöd av dessa är det möjligt för dig som leverantör att snabbt få specifika uppgifter om upphandlingar inom din sektor. Hur säkerställer du att bevaka upphandlingar som är intressanta för just dig? Jo, man bygger en bevakningsprofil som består av CPV-koder och de ord som förekommer i de upphandlingarna man vill fånga upp med den aktuella profilen. De så kallade NATS-koderna är de som anger orten för upphandlingens huvudsakliga genomförande. Så det finns idag olika leverantörer som erbjuder en bevakningstjänst av upphandlingar. För att du som leverantör på ett effektivt sätt ska kunna hålla dig uppdaterad på det som publiceras. Med någon av dessa leverantörer av en bevakningstjänst så är det möjligt att skapa en kombinationsprofil som består av CPV-koder och sökord. Hänseendet med denna kombination är för att begränsa och precisera söket än mer. Och för att slippa motta irrelevant information. Marcel har lång erfarenhet av detta och vi erbjuder alla våra kunder en genomgång på telefon för att skapa så bra profiler som möjligt. Tidig dialog innebär att en myndighet som ska göra en upphandling har möjlighet att träffa potentiella leverantörer och andra aktörer innan kraven utformas i den kommande upphandlingen. Syftet med dialogen är att få kunskap om de lösningar som marknaden kan erbjuda eller kanske utveckla och då utifrån det specifika behovet i upphandlingen. Här spelar du som leverantör en viktig roll. Vid en direktupphandling så kräver inte lagen att den upphandlande myndigheten måste annonsera ut upphandlingen och man får då lov att vända sig direkt till en eller flera aktörer och begära in anbud. I praktiken är en direktupphandling ett inköp av en offentlig instans som inte överstiger direktupphandlingsgränsen. Och vid dessa tillfällen är det viktigt att myndigheten redan känner till ditt företag. Så här kan du se till att din firma blir omtalad och synlig. Kontakterna måste naturligtvis skötas professionellt så att den upphandlande myndigheten eller enheten inte uppfattar det som en förhandling eller att en upphandling påbörjats.
När det kommer till budget och investeringsplaner är det fullt möjligt att få översikt på vad den offentliga sektorn ska köpa in framöver. Och om ni säkrar denna typ av information så sitter ni på en helt unik insikt kring vad som ska publiceras längre fram. Som leverantör kan du hitta information om vad de offentliga tänker och göra för typ av investeringar och vad som bestäms kring kommande inköp hos upphandlarna. De offentliga budget- och investeringsplanerna gäller oftast i innevarande år och upp till 3 år fram i tid. Och här har ni alltså möjlighet att starta en tidig dialog före anbudet blir publicerat. Då har ni också chans att ställa frågor och komma med förslag och tips till investeringsplanerna. Mercells bevakningstjänst erbjuder dig som leverantör den här typen av upplysningar. Så om detta är intressant, ta kontakt med oss så ska vi vara behjälpliga. Men vad om utgående ramavtal? Att hålla sig uppdaterad på utgående ramavtal är en stor fördel med tanke på att det kan få era kommande försäljningsaktiviteter mer förutsägbara och samtidigt komma snabbt i dialog med inköparen före anbudskonkurrensen publiceras. Om man klarar att ha kontroll på datum för de utgående ramavtalen och översikt på vilka varor och tjänster som ligger i ett avtal, då har man förberett sig utmärkt till nästa tillfälle. Ett ramavtal som upphandlas enligt LOU får enligt huvudregeln endast gälla under 4 år. Och ett sådant ramavtal får undantagsvis gälla under längre tid. Självklart levererar Mercell också information om utgående ramavtal om du är kund hos Mercell. Ja, då har vi gått igenom lite förklaringar runt offentliga anbud och jag hoppas att informationen har varit nyttig för er. Ni kommer att motta presentationen på mail efter webbinariet och nu tänkte jag att vi kan använda resterande tid på eventuella frågor. Det står en fråga som följer. Går det att selektera på språk i er bevakningstjänst? Och det är helt korrekt, det går att selektera. Så ta kontakt med oss på Mercell så ska vi vara behjälpliga med detta. Jag har också fått en fråga i förbindelse med framtida upphandlingar. Det var det jag var inne på här med budget och investeringsplaner. Mercell har möjlighet att hjälpa er som leverantörer att fånga upp den här informationen på ett tidigt stadium och bevaka detta. Vilket innebär att alltså du säkrar dig att få uppdatering på myndigheternas kommande planer av budget och investeringar på ett tidigt stadium innan annonsering faktiskt har blivit gjord. Då får jag tacka så mycket för mig och så får ni ha en riktigt fin fortsatt dag.